den kärn som vi har gjort och som vi driver, då blir det någon slags folkexport i Sverige. Vi har ungefär 1 miljon mätningar per månad. Anledningen att vi gjorde det var för att vi tyckte inte om telekombolagens sätt att marknadsföra upp till hastigheter. Typ upp till 24 meter per sekund, men vad får vi egentligen? Eller med mobilbredband upp till 7,2 meter per sekund. Och det är ett sätt för oss att markera att det är viktigt att ha trovärdighet i marknaden om vi vill främja internetutveckling, och där har vi varit väldigt framgångsrika. Men det är typiskt en sån tjänst som vi satsar på. Operatörerna är förstås inte så nöjda att vi gör det. Men jag tror att slutkunderna uppskattar det väldigt mycket. Och där kommer vi kommer nästa vecka bli att vi kommer att mäta hur internet mår. För just nu börjar vi se att vissa tjänster förbrukar så mycket bandbredd att operatörerna kommer bakom kulisserna och försöker strypa vissa tjänster. Det börjar se segt ut, eller att du inte kan använda vissa tjänster. Det har lite att göra med nätneutralitetsfrågor. Och det, vi kommer bara att se till att de inte kan pussla med det utan att det syns. Men